Lär till mig. Varför finns det så jävla lite mat här? Så idag så är Marketplace Hitachi skruvdragare, eller vad som blir positionladdningsstandard. Bossan eller vägrädden med gubben stås som står i baken här. Oh, jävla spelare! Hello! Wow, man. Please be keep outside. Are you friendly? Maybe. Don't trust them. Två stycken. Are you friendly? Don't trust them. Is the question. Maybe. They're gonna kill you. Maybe, okay. They're gonna talk. Are you friendly? We can be. If you don't come in, we don't come out. Okay? Okay. So, yeah, we would wish if you could conduct your business elsewhere. Okay, what's your plan? It's none of your business. I'm gonna kill you with the balls. Nej, de här är i ett just hus. Just a friendly reminder to leave us alone. Okej. Gå ett fram ett steg. Vad fan gör de i det där huset? Helt jävla bara random. Jag går in och ska försöka mat. Nej, men det är en annan kanal. Där sticker du en. Där sticker två. Jävla lätt att tappa folk. Sprang de mot Nadestino. Min gubbe är hungrig. Vill äta maten. Tappade bort dem där spelarna. Ja, jag sprang åt fel håll. Ja, men vi lär nog mötas igen. Hans och Greta kallar jag dem. Man lät lite tysk. Conduct your business elsewhere. La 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 la. Självklart ska det bli natt. Inga är ju för fan döende i mat. Ja, typ jag och. Ja, jag måste ju fan förlita mig på att jag kan hitta någon spelare som jag kan döda. Och så hittar jag, vad hittar jag pojkar? Mat. Canned spaghetti. Alltså man hittar någon rejält till och med. Nu mår jag bra. Min gubbe är hungrig. Och det finns ingenting här att äta. Min förhoppning är att det kommer någon stackare. Med mat. Hopp. Någon sköt just här. Ja. Ja, nu krigas det. Spelade. Jajamän. Så jag kommer ju fan hungra ihjäl att vara här. De är typ lite väl. Okej. En zombie där. Instängd som en arm, varför då? Someone cooked here. Det visste inte jag, visste du det? Åh, spela här! Spela här!
Två delar. Oh. Hade de mat då? Hell yeah. Det hade de. Ja, helt otroligt. Gamla spelet kan man få puls av. Oh! Ah! Fuck! Den ena lever! Kassar! Jag sköt ut ihjäl den ena! Alltid bubble tap. Jag dog! Satan! Det är någon zombiefilm. Ja. Där de säger always double tap. Jo. Ja, yeah, number two, double tap. And I have number five, confirm your kill. Your kill. Oh my god. Men han försvann. Så jag tänkte att ja, men han dog väl och så får han ner på bottenvåningen. Åh, oh, varför är man så jävla lotkåt? Marco sköt just två. Överlycklig, fick puls. Double tappan som man alltid ska göra. Nej, så igen reste sig upp och så dödade han. Marco, färdigt menar du? Landar du han ensam i striden? Ja, jag var ju norr på kartan. Han har du sket dit alltså? Det är det vi behöver. Du bara sket dit? Han sket, han sprang förbi mig faktiskt. Gud, det är med fan på. Kjelle! Mm. Och så när Marco ska ju fly från killen fällde kroppen på Marco så vart han headshot. Åh, satan, varför ska jag? Jag säger bara åh. Det har jag inte sagt något mer. Men åh. One hour later. Det är det här huset. Vart skulle du själv sprungit? I det här huset är det, eller? Ja, jag springer in och kollar. Jävla zombie. Ja, här ligger då. Stängda zombies. Ja, där är nog mitt lik. Jag gillar gräser. Surprise, motherfucker! Ah! Fan, då var han ju där! Det är han där uppe och ligger här. Nej, jag är knockad, Hasse. Asså, så jävla! Han är skjuta mot dem. Ja, ah, jag är knockad. Jag är död med. Ja, men asså, vad fan? Vad är chansen att han... Ja, jag vet inte vad ni pratar om. Ja, han var ju där inne. You don't want to be like this. This is disgusting. This is awful in every way. If I could kill it, I would. But I legally can't. But I've considered it. Asså, det är jävla inte sant. Och nu är jag död. Han låg på övervåningen på rygg. Han tog tre stycken. Eller? Ja, plus mig. Han har fått fyra kills idag. Jag såg aldrig att någon sprang upp. Det var det. Nej, han låg på. Han har ju legat där i... Jag sprang upp och sten då. Nej, alltså jag var inte beredd. Jag sprang upp och jag bara, ja, vad fan. Det här uppe låg i han som jag sköt. Och så ligger han ju där. Ska vi summera vad han fick? Nygrillad mat. Ja. Hagelsmål. Skitigt fullständigt i vad han fick på mat. Majga med drumbag. En lar av Hasse. Han bara ligger där på ryggen och bara, tack. Jävla... Ja. Ja, men så grejen också, det var ju så länge sedan du var där. Av vilken anledning ligger det än kvar? Vad smart. Ja, jävligt smart. Ja, men Mark har ju inte varit där på en halvtimme. Men det är ju Daisy. Nej, nu blir det bara en buss och sen springa dit. Ja, nu blir det bara en jävla buss, jävel. Vattenflaska får ni jättegärna ta med till. Jag har en flaska med. Det är det där, ja. Eller vad? Jajamän. En där inne. En där inne. Jajamän, han spränger upp. Han är uppe. Oh. En i lilla entrén. Lilla entrén? Lilla. Ja. Jag fick in något skott på honom. Handgranat. Ja. Eller vadå? Ja, han kastade ner. Han hotade någonting. En zombie här inne tror jag. Ja. Plenty more grenades, man. Better go. Det gör vad sa han?
I have a grenade that will go. We saw that. Kom en sånn. Oh, veggen går hårt der. Akta, nå kommer den. Oi. Han er inne i det bruna huset, altså. Ja. Å, han er her. Du må komme her. Han ble treffet av noen. Ah, hva faen, de er tre stykker der oppe nå. Nei, men jeg er redan død. Ja, hva faen skal du oppe gjøre? For at jeg ville skjute han. Ja, men... Oh, der hører du, ja. You guys got it. Maybe you should go away. Men då vet ni det, att de är tre. Med kurrande mage kröp han fram. La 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 la. Jag vet inte fan om de är kvar här. Jag har ett vapen nu. Fan, så att det är en tre pers. Det går inte fan ta sig upp, det är så jävla mycket. Nej, de är inte kvar. Finns det mat här i alla fall? Yay, vi vann! Jag kommer att redigera så att... Och säga att det är vi som vann. Yippie, vad bra, vad duktiga vi var. Jävlar. Tänker easy. Åh fan, det ser ut som en Stockholms-brett. Får man inte slänga den? Bakslickat hår.